Yo, hör på oss nu, vi vill du ska förstå att nano är det shit och hjälpa livet ditt. Fiskarna mixar, nano kan fixa, för nano är det shit och hjälpa livet ditt. För nano, ja nano, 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 teknologi. Teknologien är i ändring, medicinens framtid ligger här. Hvis vi brukar nano blir vi frisk, produktionen av medicin vill ta helt av. Jo, mindre du förnyttar vår mobil och förnyttar som kan hjälpa dina pupar i kampen mot kräft. För nano, ja nano, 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 teknologi. Hvis du vill bli god på teknologi, nano fixar allting, lät som ingenting. Nano är usynlig, för liten till att se. Likeväl är nano alltid nummer en. Nano kurerar kraft och magisk smärta, vaknar till livet, lär med det mus. Are you for real? Så icke kast bort denna chansen till att lära. Samhälsa som dräpar av vindar i system. För nano, ja nano, teknologi. Hvis du vill bli god på teknologi, nano fixar allting, lätt som ingenting. Nano är usynlig, för liten till att se. Likeväl är nano alltid nummer en. Och vad är egentligen nano för nu? Det är faktiskt på atomnivå och forskarnas tro. Stoffenes egenskaper sammen på noe som kan være veldig bra. Elektromagnetisme styrer det her. Ikke Newtons lover om epler på tre. Nano for liten, nano for stor. Nano for liten, nano for stor. Hvis du vil bli god på teknologi, nano fikser allting, lett som ingenting. Nano er usynlig, for liten til å se. Likevel er nano alltid nummer en. Nano for stor. Kantinen